underbart. Jag bara hoppas att det inte blir nedlängd. Ja. Ja, nu har vi måste bedöma lite. Vi ses sen. Vem dörrarna gick igen klockan 7. Så det blev lite krokiga ramar och lite blod. Då ringde de och frågade, vad gör vi nu då? Vi startar om och 7 minuter. Och så gick upp loppet igång. Vi får se om det blir något blod här. Vi hoppas inte det. Publiken! Nej.